Nu har Benny fått en bror. Han ville det. Och då fick han det. En morgon när han vaknade låg den bror bredvid honom. Benny, du har fått en bror, säger Bennys mamma. Ja, jag vet, säger Benny. Bennys bror skriker och skriker. Bennys mamma hämtar en napp. Jag vill också ha en napp, säger Benny. Men det får han inte. Du är för stor för napp, säger Bennys mamma. Nej, det är jag inte, säger Benny. Hela dagen suger lillebror på nappen. Benny får inte smaka. Han är redan trött på lillebror. Han vill hellre ha nappen. Jag går ut med lillebror, säger han till sin mamma. Men hon hör inget. Benny sätter lillebror utanför dörren. Sen tar han nappen. Lillebror får lillnöff istället. Sen springer Benny därifrån. Han springer förbi flera hus. Han är glad. Nappen är god. Benny springer förbi ett dagis. Du är för stor för napp, ropar dagisbarnen. Nej, det är jag inte, ropar Benny. Sen möter han tre balla grisar med fotbollsdojer. Vad är det för löjlig typ med napp, säger de balla grisarna. Jag heter Benny, säger Benny. Vi slår han på trynet, säger de balla grisarna. Benny blir rädd. Han springer för livet. Men de balla grisarna springer efter. Benny har sina vanliga fötter. Men de balla grisarna har fotbollsdojor. De springer i fatt honom hur lätt som helst. Den ballaste slår honom på trynet så nappen flyger ut. Då kommer en hund som Benny känner. De tog min napp, gråter Benny. Hunden skäller ut de balla grisarna. Nosa upp nappen innan jag biter knorran av er, säger hunden. De balla grisarna blir väldigt rädda. De nosar upp nappen ögonblickligen. Då hörs ett vrål. Det är lillebror. Han har tröttnat på lillnöffe. Benny springer det fortast han kan.
När lillebror får nappen blir han glad igen. Benny går runt huset med lillebror. Sen går de in. Ja, men Benny, säger Bennys mamma. Vad bra att du har varit ute med lillebror.